Hej och välkommen till IFA 2019. Detta är en av världens största teknikmässa och definitivt Europas största teknikmässa. På smartphonesidan av den här mässan så är det Sony som är först ut. Här håller jag Sony Xperia 5 som är Sonys senaste modell som kommer in, precis som namnet indikerar, mellan Xperia 10 och Xperia 1. Där Xperia 10 tidigare har varit Sonys lite billigare modell och Xperia 1 har varit det stora flaggskeppet. Den kommer rakt in där mitt emellan. Och egentligen har den mest gemensamt med Xperia 1, det här stora flaggskeppet. Den har gemensamt till exempel kamerasystemet som är identiskt. Vi har en huvudkamera, en zoomkamera och en vidvinkelkamera. På insidan har vi samma Snapdragon 855-processor. Och ja, på många sätt så är den väldigt lik, även designen. Skärmen är samma den här avlånga 21:9-formatet som vi såg i Xperia 1. Men här har vi en viktig skillnad. Den här är betydligt mindre. Den har gått från att vara 6,5 tum till att vara 6,1 tum. Det gör den markant mindre och det känns verkligen relativt kompakt i handen. Och det beror till stor del på grund av det här avlånga formatet som gör att även om det 6,1 tum kanske låter ganska mycket så är den fortfarande väldigt smal. 68 mm är samma bredd som Xperia 10 hade med sin 6,0 tum skärm. Utöver det så har en viktig skillnad här i skärmen är att den nu är full HD plus upplöst istället för 4K plus upplöst. Så den har ju nästan runt en fjärdedel av upplösningen av Xperia 1. Och det är kanske inte nödvändigtvis någonting dåligt. Vi pratar fortfarande om OLED-teknik och när vi pratar om OLED-teknik så betyder det att vi också har Pentile-teknik. Den har en betydligt, vad kan man säga, mindre detaljerik subpixelstruktur som gör att just den här bildskärmen ser inte riktigt lika detaljrik ut som den 4K-upplösta skärmen. Men på samma sätt så kan vi punktera att 4K-upplösta skärmen kanske var en gnutta extrem, onödigt extrem. Så här har man hittat åtminstone ett lite mer balanserat mellanläge för vad en bildskärm i en modern smartphone behöver vara. Och den är lite lagom, mer lagom på flera sätt, både i storleken och på skärmen, men även på priset som nu har kommit ner till 8000 från tidigare 10000. En annan liten konsekvens av skillnaden i storlek är ju även lite mindre batteri som nu ligger på runt 3140 mAh, ungefär 200 mAh mindre än den tidigare modellen. Men som sagt, annars är detta typ Xperia 1, fast lite mer svenskt lagom. Lite mer svenskt lagom stor, lite mer svenskt lagom upplöst skärm och lite mer lagom pris. Detta tror jag faktiskt kan vara ett steg i rätt riktning för Sony, att inte lansera det här flaggskeppet som kanske var lite onödigt extremt, utan göra en mobiltelefon som passar lite fler. Det är klassen i smartphonebranschen och detta är Nokia 7.2. Det är en produkt som kommer att konkurrera i 3-4 000 kronors klassen och det kan den nog faktiskt ha helt okej chans att göra.